Akademins stora guldmedalj tilldelas hedersdoktor Marcus Wallenberg för hans utomordentliga insatser för svenskt näringsliv, entreprenörskap, vetenskaplig utveckling och svensk innovationskraft, integrerat med hans starka samhällsengagemang. Han har varit strategiskt pådrivande i utvecklingen av globala relationer och samspelet mellan universitet och näringsliv. Jag är, som jag kanske även tidigare generationer i den här familjen, är lite av en teknologifreak och tror på att det här kommer att driva mycket av Sverige framåt. Och det kommer ifrån vårt engagemang i forskningssidan, men det handlar också om att det är verkligen spännande med dem som försöker att driva företag och utveckla dem. Sen så är det så att av historiska skäl kan man säga det att min familj har arbetat med entreprenörer under väldigt lång tid. De lever för sin passion och därmed tar de en risk. De kanske lämnar ett annat arbete, de kanske gör igen en ekonomisk risk. Då måste man också se till att det finns incitament och förutsättningar för dem att lyckas. Och det driver alltså inte bara ekonomisk utveckling, utan det driver också teknologisk utveckling. Någonting som Sverige har excellerat i över tiden. Man får inte glömma det att många stora företag finns här. De startades för många år sedan. Väldigt få företag har vuxit i Sverige under de senaste decennierna. Ska vi hjälpa till med att skapa jobb och välstånd och exportintäkter etc. då krävs det att det kommer fram nya företag. Så att om det finns en möjlighet att vara med och hjälpa till här, till exempel genom Prins Daniels entreprenörssatsning och så vidare genom IVA, då ska man verkligen anamma det och försöka det. Det är för att jag tror att det här är någonting som kommer fortsätta att göra Sverige spänstigt. Och det är någonting som jag tror väldigt mycket på och som intresserar mig.